Okay, nästa. Den rätta linjen y är lika med kx plus 5 går igenom punkten negativ 2 och negativ 3. Vilket värde har k? Så har vi y är lika med kx är därmed 5. Så har vi ju redan ju x och y där. Så vi kan använda dem. Negativ 3 är lika med k multiplicerat med negativ 2 är därmed 5. Så om vi sätter i båda led med 5 så har vi negativ 8 är lika med negativ 2k där. Det är därmed negativ 2. Så får vi den 2 dividerar med 2 blir 1 så har vi k är lika med 4. Så k är 4.